Hej, välkommen till En Trea Whisky. Det här är avsnitt 103. Jag heter Jeroen Wolffers och jag sitter här detta ojämna avsnitt med Mattias Elofsson, nyrakad och grann för denna kväll till ära. Hej! Hej! Oj, vilket översvallande. Och det är inte på grund av att jag fick ju första hejet, så jag borde ju vara glad. Men nej. Har det hänt något? Ja, det har hänt något. Vår resa i Svenska Cupen fick ett snöpligt slut på Teletubbies arena ikväll. Teletubbies arena. Nu ska jag säga att Mattias pratar om fotboll. Han sitter i en gul t-shirt med ett svart ife på bröstet. Ja. Där. Han pratar om en story. Japp. Igen. Ja. Igen. Ja. Någon torska mot Brian nu. Ja, nej, vi fortsätter. Har man jag beklagar. Mer som är med i det här jävla programmet? Ja, vi har den där killen som aldrig får prata med eftersom vi håller låda så himla mycket. Men David Ked, hej, vad roligt. Ja, men tjena, tjena. Hallå, eller? Inga ledsamheter här, eller? Nej, det tycker jag inte. Det är tvärtom. Man blir ju glad när Elfsborg har åkt ut. Nej, det blir, jag bryr mig inte om fotboll alls. Aggressivt ointresserad av svensk fotboll. Precis, jag bryr mig om internationell fotboll. Men just svensk fotboll, nej. Så det var ju tråkigt. Alltså David, jag undrar om du verkligen bryr dig om internationell fotboll också. Nu blir det jävligt mycket sidospår här. När man liksom får så här... smsa till dig samma dag som det är typ VM-kvalmatcher så här. David, du vet väl att det är match ikväll, va? Den sänds på den här kanalen och vid det här tidpunkten. Vadå? Är det VM-kval nu det här året? Jag kan ha tappat ett par bollar. Hur som helst, hej Jeroen. Ja, men hej. Tillbaks till banan. Hur är det med dig då? Har du till exempel tagit någon mysig promenad idag, kanske i solen med någon god vän? Kan du inte berätta om det i sådana fall? När du säger det, nej, det finns väl ingenting att orda om. Vi gick lite grann på, och sen så gick vi. Nej, vi hade en väldigt trevlig eftermiddag där vi satt på en sten i solen och gonade oss. Och vilka vi var det? Den här goda vännen som du hade med dig? Vem, ja, det var min familj och min nyklippta hund. Och sen så kom även David Tjäder med på ett hörn. Ja, exakt. Det var ju det jag undrade. Om han skulle kunna få vara med någonting i podden. Han hade med sig något gott fettbildande sådär. Vad var det? Choklad och haltiga saker. Ja, fudge brownie. Den var så gott. Ja, den var bra. Det kommer recept i show notes. Nej, oj. Jävlar. Lovas det runt alltså, jävlar. Ja. En trea kladdkaka kommer den här heta sen. Den här yes, alltså. Suck it to me. På tal om kladdkaka, nej, inte alls faktiskt. Men har ni någonting i glaset som kanske skulle... Så här var det. Tankevurpan var att till den där chocolate fudge-grejen skulle man ju gärna haft någon whisky. Alltså. Det hade vi inte med oss. Nej. Jävla amatörmässigt. Mm. Jag hade kört som en gud därifrån med whisky-kroppen. Nej, vänta. Nej, jättedåligt. Nej. Det hade funkat, det hade passat bra till. Mm. Jag dubbeldrömmar. Du dubbeldrömmar alltså. Mattias, var du i glas? Nej, okej. Låt han prata först. Ja. Jag har lyx. Jag fick av en whisky-entusiast, Bernt Stett, han skickade samples på två Springbank privatfat, 19 respektive 20 år gamla. Det kan ju inte vara gott. Nej, det är verkligen, det är vidrigt. Något. Så det drömmar jag på. Trevligt, tank Bernt. Men är det rök? Ja. I alla fall, Mattias. Jag har något som antagligen skulle passa jävligt bra till en chocolate fudge kalori. Mm-hmm. Mm. Det är agitator. Den här kastanj. Ah. Köpte du den? Ja, jag köpte båda. Du gjorde det? Ja. Den har jag bara provat skruvkork. På. Ja. Skruvkork och ganska snygg flaska. Jag menar, kom igen. Hej, what's not to like? Ja, eller hur? Mm. Ja, men nice. Den är jättetrevlig. Den har jag smakat på en whiskymässa och jag tycker att den var väldigt bra. Den var bättre än första släppet min mun. Ja, ser faktiskt fram emot deras nästa röksläpp här också. Mm-hmm. Det kommer ju två. Det kommer ju en som heter så här små fat eller någonting. Just det. Ja, här, just det. Den kom precis tror jag. Ska komma nästa vecka någonting. Ja, typ. Mm. Och sen kommer en som heter rök. Precis. Ja, det ska bli spännande att se vad de har kokat ihop. Ja, men verkligen så. Jeroen då? Nej, inte en aning faktiskt. Mm-hmm. Nej, men jag fick ett sample här med en liten tejpbit med ett frågetecken på. Så. Och det var samma sak där. Elisabeth som jag fick den av var så här, har du smakat den här förresten? Så bara,
jäklar, jag letar bland bajspåsar och annat, tänkte jag säga. Och bara, nej men just det, där var den ja. Nej, jag fan, ja, du kanske ska smaka den snart. Bara, mm. Ja, så nu gör jag det. Bra! Bra. Ja. Och jag smakar lite vanilj, det är ganska... Bra där. Nej, den var jättegod. Orökig, mycket smak. Ja, nej, men fan, jag har ingen aning. Jag måste verkligen... Till nästa vecka ska jag försöka få reda på vad det är för någonting. Mm. Mm-hmm. Det är från Batman-skurken The Riddler. Ja, exakt! Precis, frågetecknet. Yes, yes, yep. Yes. It's a riddle. Yes. Hörrni, vi har en lyssnare som har brutit mot våra regler här, men... Nu är det ju så här att vi sa ju så här att Andreas Eliasson skulle ju få ställa en fråga till. Och det var okej, okay. Vi svarade ju på typ två liksom. Men vi sa ju att han skulle få svara, han skulle få ställa en fråga till i avsnitt vadå? 300. Ja. Eftersom han fick två frågor besvarade i avsnitt 100. Ja. Så fick han vänta till avsnitt 300. Ja. Men det... håller han, vad gör han? Skicka in en fråga till. Vad fan? Ja. Alltså det känns lite som att det är timeout-beteende från vår sida som behöver föras in här. Kanske ja. Om vi kan se till att han inte kan streama podden sen. Ja, förrän just vi har kommit till avsnitt 300. Det är jättebra. Ja. Vi blockar, nej, men om man smörar... vi blockar din IP-adress nu, Andreas. Ja, just det. Nej, men om man svarar så här då. Tack för svaren och funderingarna i avsnitt 100, skrev han. Kul initiativ med 20 whisky och få hänga med lite innan och efter. Det är som när en tv-studio glömt stänga av kameran efter sändning. Ja. Det är ganska så. Bra. Jag är välformulerat. Så att det är okej då. Vi kanske kan ta upp hans fråga i alla fall. Då. Vi kan också säga så här. Vi uppmuntrar ju lite sånt anarkistiskt beteende också. Att han skiter i våra förmaningar. Och bara... ja. Och tolkar fel som att det var väl avsnitt 103 jag fick ställa en fråga. 297 avsnitt fel, men vad fan? Mattias, har du just Janers? Jo, hans fråga är ju så här då, apropå att träna doftsinnet, för det var ju det han frågade om förra gången. Just det. Eller nej, det var inte han som, det var någon annan som hade den som hade en så här... Det var rätt. Det här ska jag göra under en månad. Just det. Det var inte Andreas. Ja, men hur som helst, apropå att träna doftscenet. Och så skriver Andreas här. Jag ska åka till Skottland strax. Jag har ju fått samma möjlighet som David att få stipendium från Alton Whisky. Ohoho. Och då tänkte jag be om hjälp att spåna lite på vilka smakupplevelser utöver whisky som man ska leta efter. Och då tänker jag på skotska eller brittiska smaker som ofta uppkommer i smaknoter på whisky. Kanske fruitcake, shortbread, marmite. Och där har jag några till personligen här som jag tänker att han ska leta efter. Ja, fantastiskt. Ska jag ta dem nu eller ska David få prata först? Eller ska vi... Ska vi vara allvarliga först eller flamsiga? Nu blir man ju så nyfiken, men sådär, kan inte ha sådär. Jag tycker utöver de tre som han skrev där, fruitcake, shortbread, marmite, som är ju jättebra brittiska smaker, så måste han ju då prova haggis, han måste prova plum pudding, okay. Fish and chips och salt and vinegar chips. Han hittar de smakerna när han provar whisky, då jävlar, då är det guldstjärna från mig. Ja, just det. Och för att göra det så måste han ju käka haggis. Ja, självklart. Han måste ju prova alla de här maträtterna för att kunna liksom känna igen dem i whisken. Så Andreas, you go, girl. Intressant också att fråga sig, teoretiskt så här, vad är värst i whisky? Vinäger eller haggis? Ja. För båda känns som saker man inte vill ha i sin dram. Det är liksom, framförallt den här vinäger känns som väldigt fel produktion, off-note, dumt. Men även haggis tror jag så här... Nej, inte ens i någon fyraårig rökbrötare från Isla där man har massor med äckeltoner. Så jag känner också haggis. Jag skulle gå så långt som att säga, nej, inte haggis. Punkt. Ja. Så. I vilket sammanhang det än är. Jaha, okej. Okay. Nu är ju jag vegetarian, men om jag inte vore det, haggis. Så skulle du gärna äta magdelar i blagad i mage. Ja, alltså när jag var i Skottland, när jag var typ 19 eller vad jag nu var, då käkade jag haggis med stor glädje.
Oh. Ja, det ser ju väldigt likt svensk pölsa liksom. Och involtini i Italien, und so weiter. Eller hur? Ja, just det. Trippa la Fiorentina i Italien. Ja, så här grejerna. Nej, men så här, för att komma till frågan. Jag tror två saker. Det första är att jag tror att Andreas här ska nog förbereda sig på att mängden tid som inte är bokad in i varje minsta skrymsle på en sån där resa kommer vara ypperligt begränsad. Alltså ens för att hinna springa in i en mataffär och köpa sig en burk Marmite. Det är liksom, om det alls don't, är som när jag it. Var på, på en sån där, på den där Alton Whisky-resan, då var det så här, finns det någon möjlighet att så här, vi har ett ganska tajt schema här. Mm. Så att han ska nog inte räkna med att kunna göra så jättemycket. Kuta in på en pub och svepa en haggis måste han ju, eller? Ja, precis. men de där är väl bra. Jag vet inte om man kan tänka sig den här, det som heter Christmas cake dyker också upp ibland i engelska. Men är inte det plumpudding då? Nej, jag tror att det är en, alltså man ska intervjua både engelsmän och skottar om det här, vad de egentligen menar med Christmas cake och försöka få lite recept och kanske baka den i efterhand. För jag har aldrig riktigt fattat, det finns två olika skolor där av Christmas cake. Vad de egentligen menar med det. Så den skulle jag intervjua lite folk kring. Och leta recept vad är det på. För någonting liksom? Men är det den här som är typ som en fruktkaka? Alltså som en sockerkaka med massa så här, inlagda fruktbitar. Ja, exakt. Där fruktkakan är liksom i underläge liksom. Utan det är så mycket frukt. Det är så väldigt mycket frukt så att det är väldigt lite sockerkaka kvar så att säga. Ja, exakt. Men då är det så här, vilka typer av frukter är det egentligen i de där och så. Just det, och vilka kryddor har man? Shortbread liksom. Är väl också jättebra. Marmite är ju vidrigt, eller hur Mattias? Men nej, kan fan. Vara intressant. Marmite och Vegemite. Marmite är jättegott på rostat bröd. Alltså, my god. Alltså. Älvsborg och Marmite, och så får han vara kvar i den här podden. Det är liksom... Och så gillar han inte Newmake heller, som är ju så gott. Alltså, jag fattar inte. Ah, kulturskymning. Ja. Men jag tror på riktigt liksom när man är där och är vid ett destilleri och är på plats, då är det nog mer bara så här, försök att dofta på precis allting så mycket man kan, för det finns ganska mycket i whisky som doftar som delar av produktionen. Det är ovanligt sen i livet att man kommer få dofta på malt till exempel. Det är inte så här hur ofta går du omkring och bara, här är min lilla påse malt som jag. Så det skulle väl vara, och numera är det väl Nokdo, va? Som de åker inte till Paltny längre. Jaha, nej. Så jag tror att det är Nokdo som är destilleriet som samma ägargrupp äger. Mm-hmm. Okej. Okay, och då gör ju de både rökig och orökig, så där har han ju en möjlighet att liksom säga, kan jag få lukta på lite rökt malt? Kan jag få lukta på lite malt? Kan jag få lukta på ert lågvin? Kan jag få lukta på, liksom, har ni någon drav? Har ni någon mashblandning? Har ni mäskat? Alltså bara så här, lukta på allt. Därför att det hade jag önskat att jag gjorde när jag var på min allt om whiskyresa. Alltså lukta på just det. Sånt som liksom sen också dyker upp i doft- och smaknoter. Inte är så här jättelätt att få tag på. Jag brukar säga att till exempel, alltså, om man är i the still room, alltså där pannorna står och de kör. Ja. Den tonen av liksom new make som medan det görs och flödar, den är väldigt säregen. Det finns inte så många ställen. Det enda som jag har kommit på som skulle kunna likna det är en silage. Så Det finns någonting där. Mm-hmm. Så det skulle vara min... ännu mer än de här shortbread och grejer. Så här, dofta på fan allt som finns i destilleriet. Dofta på pannorna om du kan. Det är paus mellan destilleringsomgångar. Fråga om du får sticka in huvudet i pannan och bara, hur luktar det där? det kommer ge... nya insikter liksom. Ja, precis. Referenser. Jag måste bara sticka in, för det är helt glömt bort. Jag hade upp den här, men i avsnitt 101 så snackade vi om just det här med doft och smak och sånt där. Och Kai Vesslan Henriksson har ju kommenterat på Facebook att det här med supertasters, som vi kanske nämnde, är intressant. Just det. Men det verkar kopplat till en gen som kodar för en receptor för beska.
Intressant är också att de är mindre benägna att röka, bli alkoholberoende och dricker mindre kaffe och beska drycker generellt. Mm. Man bara, wow. Coolt. Ja. Men gud. Eller bara, tack Kai. Ja, vad intressant är för att det är ju ganska mycket beska i just whisky på grund av eken. Mm. Så man borde, om man är superkänslig för beska toner, ja, så borde man så här bli en supertaster på gin eller något. Jaha, så här, det, inte liksom det. Så här eklagrad. Ja. Men ja, nej, det hade jag ingen aning om. Nej, nej, det var intressant. Jag vet inte hur vanligt det är att vara en sån supertaster, men spännande. Jag vet inte heller, jag vet bara att de finns. Det blir den sjätte X-Men-filmen. Eller sjunde. Vad har vi som källa? Vad har du för superkraft? Supertasty. Men David, jag tänkte ta tillfället i akt faktiskt och fråga dig lite grann här. Andreas ska iväg på stipendieresa. Grattis till honom. Det verkar ju helt fantastiskt. Ja, verkligen. Men du har ju varit på en sån, och det har vi faktiskt inte pratat om, like ever, känns det som. Nej. Och inte här i podden. Och jag ska ju säga det, jag jobbar ju lite åt Atom Whiskey. Jag lägger upp grejer på deras webb och gör nyhetsbrev och sånt där. Men jag hade ju noll och intet att göra med att du hamnade i... att du fick det där stipendiet, utan det var ju mer så här, kan du lägga upp vinnarna liksom, så ja visst, vilka är det liksom, ah, det är David Kjärrubbs för Fredrik Hede. Va? Vad sa du? Vilken? Så det var jävligt coolt. Men och jag har ju inte varit med på sådana grejer, utan hur var det? När var du där för det första? Vi kan ju liksom börja från början. Jag måste ha varit 2015, för jag började med bloggen 2015 och den började jag med för att jag fick det där stipendiet. Aha, right. Så det var 7 år sedan. Och jag fick dessutom typ idag någon sån här Facebook-avisering av minnen, och så hade, nu var Emma eller om det var Tommy Isaksson som hade lagt upp så här, woohoo, snart åker vi, och så var jag och Frida taggade. Och då var det så här om några dagar typ, så att det är väl ganska exakt nu. Mm. 7 år sedan som vi åkte. Just det. Och då åkte vi till Old Pulteney. Ja. Wick heter det. I Wick, ja, precis. Det är längst upp. Man kan säga så här, där Skottland tar slut i... fastlandet tar slut i nordöstra hörnet. Så man är ju långt upp liksom. Mm. Det var ju innan Wolfburn drog igång för typ 2014 eller något sånt, kanske 2013 eller något sånt där, så var ju Pulteney the most northerly distillery on the mainland, hade de som en sån här. Och sen så drog Wolfburn igång och bara de ligger 10 meter längre norrut. Ja, eller ja, precis, lite, är ju väldigt nära då, men i alla fall, men hur var det här liksom? Ni åkte dit och, eller vad fick man göra på en sån här resa? Eller på den resan? Alltså, det var ju massor olika saker. Alltså, man fick ju väldigt mycket så här, vara med i det praktiska arbetet på ett destilleri. Dels så var det lite så här utflykter och grejer också, att vi fick så här, de har ju gett ut någon whisky som hette Noss Head, som är efter en fyr i närheten. Och någon annan som har en sån här Lighthouse Series. De har ju så här maritimt tema. Jag tänkte ju säga, de försöker liksom hävda ganska hårt att det är liksom närheten till hav och EU liksom. Ja, precis. De har gett ut whiskys namngivna efter kända båtar från hamnen och sådär också. Så att då var det ju någon båtutflykt när vi drog ut till Noss Head och sådär. Ja, cool. Så lite sånt var det, och jag fick vara på ett jättehäftigt Wick Heritage Museum och så. Men mest var det ju så här, vara på plats på destilleriet. Prova hur det är. En sån enkel grej bara, som att bara, okej, här har vi ett gäng fat. En jävla massa tomma fat. De ska in i the filling room, eller filling store. Alltså stället där man fyller fat. Flytta dem. Alltså rulla fat. Jaha, alltså för hand. Jaha, ja. Och det är ju det som är grejen med fat. Att de har den här, vad heter det, the bilge. Att de har som en, att de är utbuktade. Det är ju för att de är lätta att rulla, helt enkelt. Jaha, okej. Okay. Skulle de inte ha den där liksom konkava, vad heter det, eller konvex? Ja, just det. Så skulle de vara skitsvåra att flytta på. Men det är ju jättelätt att flytta fat om man har gjort det hela liksom, sitt liv. Okej. Okay. Jag trodde alltid det gick med tryck numera. Liksom, att det... Ja, nej, men om det är liksom 20 meter bort så är det så här, ja, men det här är bara... Så det var inte så här, gå genom stan bort med de här faten. Nej, liksom. Nej, okej. Okay. Ja, ju... Så det var ju en sån grej. Du kan lufta mina fat bara. Ja, precis.
Så det fick vi göra. Det var ju kanske ett lite vardagligt exempel, men vi var ju med vid mäskningen liksom, när de skulle så här, nu trycker vi på den här grejen så att det flyger ner massor malt ner i, eller gröpe då ner i mäsktunnan, och nu drar vi på det här vattnet. Alltså de förklarade ju hela processen liksom. Ja, eller? Precis. Ja. Det, och sen vad gjorde vi mer? Vi fick ju prova massor Paltney whisky förstås. Vi fick mäta... prova under processens gång också liksom, så här lite. Ja, vi fick inte, ja saker, precis, liksom. Testa new maken och testa. Det lär Mattias. Ja, den är härlig. Nej. Och så fick vi ju alltså mäta, det fattade ju inte jag då. Jag önskar så att jag hade tagit mer foton på sådana, för jag var inte, alltså det verkar ju kanske märkligt idag, men Emma Andersson har ju på Allt om whisky, hon har ju retat mig enormt för grejer jag sa under den där resan. För jag sa ju saker som så här, om jag någonsin börjar bry mig om liksom hur mycket ett destilleri kan producera och så här, säg åt mig, jag vill absolut inte bli en liksom, jag är absolut inte intresserad av sådana grejer. jag vill liksom så här, hur blir smakerna som de är och själva whiskyn, men jag är inte så här nördig på det sättet. Och sen var hon bara så här, sen blev du värst i Sverige typ. Ja, eller bäst, det beror på hur man ser det. Ja, precis. Nej, men vi fick prova alkohol, alltså mäta alkoholhalten på mäsken medan den jäste, alltså att man slänger ner en sån här plumper då, som det heter. En sån här sample can ner i mäsken, dra upp den och så släpper man ner en hydrometer och så läser man av vad står det, vad säger den här, och så skriver man upp det på ett papper. Och jag var så här, jag fattar inte vad jag gjorde. Jag följde ju bara deras instruktioner. Och just nu det. Är jag ju så här, fan, jag mätte ju attenuation på mäsken på Paltney. Jag skulle ha tagit ett foto på det där pappret för att kunna räkna ut vad de har för original gravity. Och bara... Men Mattias, han är galen. Ja. You're such a geek. Tack. Jag tänkte nästan så här, man tog upp den där, tog en munfull hopp. Och sen spottade ner i jäskaret igen. nej, vänta. Ja. Ja, men så mycket sånt, så det praktiska arbetet på ett destilleri. Så man hänger liksom med de här människorna i produktionen som ju inte är, alltså man kommer in som en entusiast. Men för dem är det ju liksom ett jobb. Alltså kanske destillerichefen är förstås intresserad av whisky och har jobbat med det hela sitt liv så här. Men de här andra, det är ju liksom ett hantverk. De kan ju vara stolta över själva produkten. Att vi gör whisky som säljs över hela världen. Man har en stolthet över det hantverket. Men inte, men de liksom, som driver sina bloggar liksom. Nej, de är verkligen inte så här. Och de är bara så här, ja, här drar jag i den här spaken. Så här, varför det? Hur påverkar det smaken om man skulle dra spaken 5 minuter senare? Så bara, men inte vet jag. Liksom, vi har alltid gjort så här. Jag vet inte. Alltså, de var inte så här... Det är inte några så här science geeks som är brewers eller så här på, eller the stillman som var så här, vad har ni för skärningspunkter och vad skulle hända om de skulle ändra så här, det spelar väl ingen roll, man destillerar ju bara om spriten ändå så här. Så man bara, men det säger inte litteraturen. Okej. Så där, det är jättekul är det ju förstås. Ja, vad coolt. Vad är bästa minnet som du bär med dig därifrån från trippen? Det var ju liksom en vecka knappt eller något. Nej, det var kortare väl. Ja, var så. Ja, alltså jag tror att det var mer av ett fåtal nätter, kanske 3 nätter eller något sånt. Alltså bästa minnet var nog att lära känna Frida Birkehede, tror jag. Att så här, träffa någon som man har det och delar det med, den andra stipendiaten liksom, och ha det så här. Ja, men att träffa någon som är lika skogstokig i whisky som en själv under en tid i livet när jag inte hade såna människor i mitt liv. Just det. Egentligen. Ja. Men fan vad mesigt allvarligt. Alltså jag tyckte du skulle säga att smaka new maker var det coolaste, eller hur? Precis, smaka new maken. Att snacka också med Malcolm Waring var ju häftigt, alltså destillerichefen. För han är ju så här totalt, vad heter det, skålsfri liksom.
Ja, okay. Alltså väldigt så här easy going och enkel och så här. Det var, man känner sig ju inte som att man är så här, wow, här är destillerichef. Så känner man först. Och sen ja, är han så här, typ så här, tja, hur är läget? Ska ni här, vi kollar, vi, så här, han är väldigt liksom enkel att ha att göra med. Och det var ju häftigt. Så. Men sen fick ni välja fat också. Det måste ju vara ett lite balt ändå liksom att få smaka på hyfsad whisky, eller? Jo, men det var så skräckblandat också. Alltså det är ju häftigt, men det är så här, typ, det här kommer ju buteljeras. Ja. Och massor människor kommer köpa den här whiskyn sen. Mm. Och säga typ, det här var ett jävla skitfat. Jaha, eller hur? Alltså, men hur många fick ni prova mellan? Var det 3-4 fat? Liksom, vi hade fyra fatprover vi provade mellan. Okej. Okay. Och det var också jätteroligt. Så att när vi satt där och fick prova mellan de här fyra. Ja. Och man så här, kunde sortera bort någon och sådär. Okay. Men jag kan föreställa att man skulle liksom vara helt alltså, som en kanin på motorvägen. Liksom. Det är så här, ja, men här, lite... känner ingen press bara. jag hade ju aldrig gjort något sånt innan. Det kanske skulle vara ett tips liksom, om man inför att man köper så här. Men köp fyra single casks. Från vilket destilleri som helst egentligen. Men från samma destilleri, lika gamla... Och lika, ja men precis, flaskor då. Och sen häll upp dem. Och sen så välj vilken du tycker är bäst. Så här, ja. Få fram en metod för hur man skulle göra det. Så här, hitta så här, nosa igenom. En ska bort. Sen ska en till bort. Sen är det ju bara två. För det var jättehäftigt, men det var också väldigt, väldigt läskigt, tyckte jag. Det där fatvalet, det var liksom inte njutningsfullt på det sättet. Och det var lite tidspress då också. Vi började med det lite sen, så det var lite så här, ja, snart så ska vi typ åka härifrån. Så, här. Så det var lite så här... Ja. Oh, shit. Men David, var det inte så att ni i efterhand, när ni hade kommit hem, fick ni skickat samples eller någonting från de fyra faten? För det var väl någonting att ni hade liksom valt, ja, det står mellan de här två faten först. Ja, sen, alltså så här, jag var lite vaken där och hade med mig sampleflaskor som en hoarder. Och bara, kan man få samples från faten eller? Så här. Och då hade jag så många, så var så här, då fick ju både jag och Frida. Så att vi hade samples på alla faten. Men vi Andreas gjorde ett fatval där. Lyssnar du på det här? Hör du tipset? Ja. Precis. Ja. Ja, men så vi gjorde ett fatval där. Och sen i efterhand så sa jag till Frida så här. Kan vi inte så här märka upp de här fyra? Mm. Och sen var och en för sig blindprovar och ser vilken vi väljer. Så ser vi, alltså, för det kan man ju mäta upp, märka dem 1, 2, 3, 4 och så här. Det finns ju sätt att göra så man inte vet vilket fat som är vilket. Och sen så skulle vi då... se vilken man landade på att vilja buteljera. Men fan vad jobbigt. Bara, nej, det blir väldigt fel faktiskt. Hej, men då var det ju Malcolm, så här, du, då var ju, så valet var gjort då. Ja. Och då tyckte vi faktiskt båda att den här 1085, som det hette, fatnumret på den vi valde, om jag minns rätt. Vi valde ju den även blint liksom, i efterhand. Så det var ju skönt. Men shit vad skönt. Det måste ju ha varit enormt härligt. Ja. Hörrni, för er som vill höra mer av Frida så är hon ju med i avsnitt 37 på vår podd som gäst här faktiskt. Mm. Inte känner till henne. 37? Fan, det var så länge sedan. Ja, det är helt sjukt. Ja. Hon har ju också bloggen Änglarnas andel. Ja, väldigt bra. Ja, jättebra. Mm-hmm. Skriver sällan, men skriver skitbra. Så får man säga. Exakt. Yes. Ja, nej men Andreas Eliasson, fasen, ha en fantastisk resa får vi säga. Det är, hoppas att några tips, det tror jag nog. Sampleflaskor, ta med några tova. bra tips. Och lukta på allt. Lukta på allt. Precis. Stick in huvudet allt. I allt. Eller vänta, ett haggis. Ja. Ett haggis. Och Andreas, avsnitt 400, okej? Okay? Då får du ställa en fråga igen. Nuff said. Får fan ge dig. Men sista stalker. Jag måste fråga Mattias lite grann här. Ja. Vad tycker du egentligen om show notes i podden? Är det något givande? Är det någonting du brukar liksom plöja igenom eller? Plöja igenom? Nej. Det kan jag väl säga att jag gör. Jag tycker att det är en bra service till våra lyssnare. Absolut. Mm-hmm. Nej, men det kan man ju verkligen ha rätt i. Du det känns som en sätta dit fråga här. Kan du göra det fan på att det? Jag har bett honom göra det här. Keep it up. Fortsätter du. Ja, det är det. Nu är det quiz.
Ja, just det. Nu är det quiz. Ja, nu är det quiz. Nu ska du... Jag har inte läst dem. Okej, avsnitt 58. Stycke 8. Nej, inte alls. Nej, det var roligt. David misstänkte detta, så han försökte sätta dit dig och lyckades aj, aj, aj så väl. Ja, men jag är ärlig. Jag säger att jag har inte läst. Ja, det var inte lika roligt. Nej. Nej, men du kan väl kolla in hur show notes för förra avsnittet slutar. Skrev lite en grej där som en hälsning till dig. För att se om du överhuvudtaget kollar in show notes. Vad fan är det? Ja. Det är så. Nej, men under tiden så kör vi vidare här. Mm. Och då är det faktiskt dags för veckans ord. Och i likhet med förra veckan så är det inte ett ord utan en förkortning. Mattias, han sitter bara garvar. Du är så jävla fin, David. Varsågod, liten hälsning till Kotboråsan. Ja, precis. Ja, vi har alltså lagt en länk till Älvsborgs hemsida längst ner i show notes. Ja. Det var fint. Det var i alla fall inte Bajen. Jag böjer mitt huvud i skam. Hade kunnat vara värre. Mm-hmm. Ja, usch då. Vad var vi? Veckans ord. Veckans ord säger vi på. Förkortning. Yes. DNS. Det har ingenting med Glenmark, Strömstedt och... Jag tänkte precis, usch. Vänta nu, wow. Nilsson. Glenmark gör ett nytt band med Nordman. Glenmark Nordman, Strömstedt. Glenmark, Niklas Strömstedt. Ja, just det. Ja, eller? Den här kan nog gå ganska fort. GNS. GNS. Man använder i framförallt teknisk litteratur själva förkortningen, inte vad man säger sällan vad den står för, vilket är Grain Neutral Spirit. Jag tror också man kan ha dem i ordningen typ Neutral Grain Spirit förekommer också, ja. NGS, som är då samma sak. Niklas Glenmark Strömstedt. Precis. Okay. Niklas Glenmark Strömstedt. Och det råder en viss förvirring här, men folk tror ibland att det där GNS är newmaken till Grain Whiskey, men det är det inte. Grain Neutral Spirit är när du har destillerat spriten ännu till en ännu högre alkoholhalt än vad du får göra för att använda den som newmake till Grain Whiskey. För det finns en laglig gräns som jag aldrig kommer ihåg någonstans, typ 94,6, 94,8, 94, wow. Någonting. Kittla sörtskönt i kistan. Ja, precis. Du får inte destillera spriten högre än så för att det ska finnas någon form av påverkan smak från råvarorna. Mm. Om du ska göra grain whiskey. Men destillerar du över den där, då är det du gör GNS, alltså grain neutral spirit. Då kanske du gör alltså industrisprit, läkarsprit, du gör sprit som är, de ska vara helt karaktärslös i princip. Just det. Så det är GNS. Okay. Det är bra i spolarvätska liksom. Ja. Ja, precis. Så det där gör ju, alltså alla de här grain destillerierna gör ju massor annan typ av industriell alkohol också. Sen finns det ju hela speciella fabriker som också producerar bara industriell alkohol. Mm. Just det. Och där var det väl, när pandemin startade så var det väl vissa destillerier som faktiskt gick in och gjorde sån till just handsprit. Gick över till handsprit, liksom. Ja, precis. Mm. Just det. All right. Tack för det. Tackar. Trevligt. Och då är vi framme vid veckans destilleri, Mattias. Vad är det vi vill veta mer om på 3 skälvande minuter av den arbetande skräphögen? Ja. Det är skönt att det inte bara jag ska jag ska döpa om bloggen. Allvetande skräphögen. Allvetande skräphögen spekulerar. Ja. Det är ju så roligt med alla dessa destillerier i Skottland som heter någonting på Glen. Mm-hmm. Ja. Så jag tänkte vi ska ta ett till. Ja! Så idag, David, ska vi få prata om Glenburgie. Mm, det är gott. Är det gott? Ja. Är det rökigt? Nej, det är inte rökigt. Bra. Alltså jag kan inte heller säga så här, destillerikaraktären på Glenburgie är ungefär så här och så här. Mm-hmm. För att det är en sån här som jag har provat flera gånger från oberoende buteljärare och tänkt så här, för en Glenburgie är gott. Och sen kommer en till så här, okay. Den här var också god. Den här var också god. Så här, Glenburgie är bra liksom. Just det här brukar jag säga på jobbet om all whisky. Ja, den var också gott. Ja, men precis.
Glenn Burgi, vågar jag chansa och säga Speyside, men det kan också vara Highland. Det är, vi säger Speyside. Jag kommer inte ihåg exakt var det ligger. Det kommer stå i show notes som jag ska läsa. Precis, precis under Elfsborg så kommer det stå Glenn Burgi. Okej, det är ett sånt här gammalt destilleri. Inte 1700-tal, utan tidigt 1800-tal någon gång. 1824 kanske, eller tidigare. Är det här stort liksom? Det är en stor blendingfabrik för Ballantines. Det är liksom en av de här så kallade signaturmalterna i Ballantines. Och därför också som ägarna Pernod Ricard då, mer kända under den delen av Pernod Ricard som sköter det skotska, heter ju Chivas Brothers. Så Chivas kan man ju känna igen lite mer. Så här. Mm, just det. De släppte ju, vad var det, Milton Duff, Glenn Burgi. Exakt. Ja. Som 15-åringar var allihopa. Så var det. För att synliggöra malterna i Ballantines. Mm. Det var ju ett kul grepp, för de var ju ganska prisvärda. Precis. De kostar 400 spänn, tror jag. Mm. 399, men jag tycker det är så löjligt att citera priser med den där nian. Så jag brukar även på bloggen skriva så här, den här kostar 400 minus 1, skriver jag. För att retas med folk. Men i alla fall. Mm. Glenn Burgi, stort. Blending destilleri hade inte någon egen core range alls så före den här buteljeringen av Glenn Burgi 15, men finns ganska mycket från oberoende buteljerare. Okay. Orökigt, jag kan tänka mig att det är sådär, men det är säkert över 3 miljoner liter ren sprit per år. Oh. Det kan säkert vara uppåt en 5 också, så det är ett stort destilleri liksom. Glentalkers var det? Glentalkers, ja, precis. Glentalkers är en av de där. Yes. Mycket bra där. Jag erkänner, jag är tvungen att googla. Okej. Fan. Men jag kan nog inte, jag har nog inte några snygga så här stories om Glenn Burgi om så här, det bombades av tyskarna eller något sånt. Jag får inga sådana associationer alls. Det blir läge att läsa på innan istället. Vi får sluta köra surprise-destillerier. Ja, kanske det. Vad tänkte jag säga? Finns de kvar, de här 15-åringarna? Vet du det? Ja, det utgår jag från att de fortfarande finns och är brett tillgängliga. Men jag har inte kollat. Jag minns den där just Glenn Burgin som den bästa av dem. De finns öppnade här någonstans i skåpet. Får dra fram. Ja, okej. Ja, men annars tycker jag tyckte det var ett kul grepp av och liksom göra så här, men de här finns i liksom Ballantines, och Ballantines kanske man har druckit någon gång, men det har inte jättestarka minnen kanske så här, men det här var ett kul sätt att göra det på, prisvärd 15-årig singelmalt. Det är ju trevligt liksom. Det kan ju i en härlig anda av transparens. Ja, exakt va? Verkligen så. Ja. Det här ingår i våran whisky. Jag har aldrig läst show notes. Ja. Transparensens härliga ansikte visar sig. Ja, men verkligen. Verkligen så. Mysigt. Men tack för det. Och du hade ju ingen favorit, utan det finns ju inte så många. Fanns det fler i utgivna Glenn Burgis nu, sa du? Nej, jag tror inte det finns någon mer som är någon slags core range Glenn Burgi. Däremot finns den ju från oberoende buteljerare. Och det är ju av liksom bara doft och smakminne, så är det så här, det är ett sånt namn som dyker det upp en Glenn Burgi, så brukar jag tycka att det är bra. Och det är inte en sån här smutswhisky som Craig eller Paltney eller du vet sådär. Men det är en karaktärsfull maltwhisky. Så. Åh, nice. Ja, med trevligt. Karaktären i topp kanske vi ska säga då, så avslutar vi avsnitt 103. Om du tycker att det här var kort och tråkigt, så tycker jag att du ska överväga om att besöka entrewhisky.se/medlem och bli medlem i vår lilla klubb, där du får längre avsnitt varje vecka. Så det är så. Alla de balla grejerna säger vi där. Ja, i den här veckan fick man ju till och med ett vettigt tips, eller hur? Ja, absolut. Ja, ska köpa. Och det var... Nej, vänta, stopp. Alltså, hallå. Yes, nej, men det kostar inte mycket att vara med där. 10 spänn i månaden kostar att vara med i våran barakund. Så att överväg det. Ja. Man får många också betala 10 000 i månaden om man vill. Ja, det får man vad som helst från 10 spänn och uppåt. Och 10 000 tycker jag, det är i alla fall inte orimligt. Nej, jag kan hålla med. Det är alldeles för få som gör det, va? Mm. Och på entrewhisky.se/103 hittar ni show notes, Mattias, över vad vi har pratat om den här veckan. Kanske en länk till Elfstors hemsida, vem vet? Ingen vet.
på facebook.com/entreawhisky så kan du komma i kontakt med oss, och det tycker vi är supermysigt. Hoppa in lite frågor så tar vi upp dem i podden. Vi lovar. Men inte från nästa. Andreas. Andreas får vänta till avsnitt 400. Så är det ju så gammalt. Får vi se om han lyssnar eller inte, men ja, vad fan. Ja. Det här var supertrevligt, hörni, som vanligt. David och Mattias. Vi syns i nästa vecka. Hej! Skål. Skål. Hej då.